Hej och välkommen till Slöjdbiografen. Jag har fått en fråga av flera lärare om det är okej att använda Slöjdbiografen till sina elever. Och självklart, jag blev jätteglad när jag fick den frågan. Slöjdbiografen, den är helt kostnadsfri och det är så att det kostar ingenting att göra den här. Därför att det är eleverna jag som gör det här på lektionstid. Det som är viktigt att säga kring Slöjdbiografen, det är att vi spelar in den lektion, den verklighet vi är i. Och jag kan inte säga att jag gör allting på det rätta sättet. Det är nämligen så att det finns så otroligt många rätt. Och det tycker jag är ganska befriande. Så det vi gör, det är ett sätt. Slöjdbiografen, det kanske ni som har varit inne och tittat kan se att det är ingen, det är inget forum. Det är ingen debattkanal. Det är en kanal var att man helt enkelt kan nyttja de här inspelningarna till att, ja, som undervisningsmaterial. Varför vi började med det, eller jag började med det tillsammans med mina elever, det var för att det var så många bra frågor som jag aldrig riktigt hade tid att besvara. Och också att det faktiskt fanns ett behov av att upprepa visning eller genomgångar. Och då kände jag att jag skulle behöva klona mig. Och då kom den här idén med att göra de här filmerna. Och det fungerar över förväntan. Det är helt fantastiskt. Eleverna, de går in själva och tittar. Vi har flera stycken datorer i salen nu, iPads och så vidare. För de elever som inte har, eller de klasser som inte har iPads med sig. Så det vill säga att elever i yngre ålder, de går in på de datorerna. De söker kunskap om de här små sakerna som kan vara helt avgörande för att man kommer vidare. Eller att man får sitta och vänta länge på lektionerna. Det tycker vi har löst. Och det är jätteroligt. Det är superbra. Så välkommen, använd Slöjdbiografen hur mycket som helst. Hej då!